Leonard, Leonard, come right back. Wait. Det är när jag sprang dess. Jag kör lite Fia med knuff. Det här är jag. Nej, vad kul. Jag är den röda. Där är den röda. Stopp det här! Ah, nej! Ah, vänta, jag vill bli klar med mitt väg med knuff. Det är den gula stort. Nej, det är gula vann! Detta börjar kallas för fusk, men bra. Tjup! Va? Tack så mycket. Nu kan du döda mig.